Nu ska vi titta närmare på fenomenet som kallas för aha-moments. Alla får dem, vissa oftare än andra. Det kan vara inspirationen som sköljer över dig när du står i affären. När låsning blir till lösning och tiden tycks stå still. När du blir helt uppslukad av svaret på problemet du ältat i veckor. Eller kanske när hissen äntligen går hela vägen till översta våningen. Sedan 1912 har vi på Dale Carnegie tagit fram dina styrkor, pushat dig att våga utvecklas och få fler aha-moments. Gud, hörni, jag kom på en jättebra lösning. Nej, vet du vad? Jag har det. Jag visste det, visst! Tjena. Börja utforska dina på dalecarnegie.se.